Ja, min U21-landslagsdebut är avklarad. Hur känns det? Fantastiskt skönt. En dröm som går i uppfyllelse faktiskt. Något jag jobbat för, krigat för på matcherna här i Helsingborg, och till slut så kom chansen, och var väldigt tacksam och glad över att få göra min debut här. Det är första gången du är med i U21-landslaget. Hur har det varit att vara med på samlingen? Jättekul. Man får spela med fantastiska och duktiga spelare från från allsvenskan, toppklubbar och så vidare, några utomlands. Det känns bra, riktigt kul. Hur mycket betyder det här för självförtroendet? Jo, såklart. Det betyder mycket. Man blir bättre som fotbollsspelare om man utvecklas mer. Ju mer man spelar med bättre spelare, liksom. Så det är bra. Tack så mycket och gratis. Tack.